Dag 56. 5 ord per dag. Lyssna och se efter. Öva uttalet. Repetition. Ibland är det den här. Men. En fråga. Den första. När. Den andra. Inte. Jag har. Bra. Du. Kan. Lite mer. Förstår. Jag vill ha. Svår. Svår. Lätt. Lätt. Förklara. Förklara. Förklaring. Förklaring. Ibland. Ibland. Då. Då. Svår. Svårt. Svåra. Svår. Svårt. Svåra. Lätt. Lätt. Lätta. Lätt. Lätt. Lätta. Svår. Svårare. Svårast. Svår. Svårare. Svårast. Lätt. Lättare. Lättast. Lätt. Lättare. Lättast. Ibland är det svåra frågor. Ibland är det svåra frågor. Ibland är det lätta frågor. Ibland är det lätta frågor. Ibland är det lätta svar. Ibland är det lätta svar. Ibland är det svåra svar. Ibland är det svåra svar. Den första frågan är en lätt fråga. Den första frågan är en lätt fråga. Men den andra frågan är svår. Men den andra frågan är svår. Jag har en bra förklaring på den här frågan. Jag har en bra förklaring på den här frågan. Kan du förklara lite mer? Kan du förklara lite mer? Jag förstår inte förklaringen. Den är för svår. Jag förstår inte förklaringen. Den är för svår. Jag förstår förklaringen. Den är lätt. Jag förstår förklaringen. Den är lätt. Jag vill ha en lätt förklaring, inte en svår förklaring. Jag vill ha en lätt förklaring, inte en svår förklaring. När jag förstår, då är det lätt. När jag förstår, då är det lätt. När jag inte förstår, då är det svårt. När jag inte förstår, då är det svårt. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.